Hej, jag heter Annie Palsta. Jag är fysioterapeut och docent i rehabiliteringsmedicin vid Sahlgrenska akademin och jobbar även som lektor i medicinsk vetenskap vid Högskolan Dalarna. Klimatförändringarna är det största hotet mot folkhälsan under det här århundradet och det påverkar på flera olika sätt. Bland annat när skördar slår fel, utarmning av jorder som leder till matbrist och undernäring. Värmeböljor är direkt farliga för äldre personer och kan påverka hjärt-kärlhälsan. Sen så ska vi inte glömma heller den mentala ohälsan. Det kan vara mycket svårare att tillgodogöra sig sin rehabilitering i ett varmare klimat. Till exempel om man har neurologiska funktionsnedsättningar som påverkar temperaturregleringen i kroppen. Det kan vara väldigt svårt att träna och så i ett förändrat klimat. Vi behöver fokusera mycket mer på hälsofrämjande och förebyggande insatser. För den mest hållbara sjukvården, det är ändå den som aldrig behöver bli av. Och här har ju vi som fysioterapeuter flera arenor där vi kan ta större plats och bidra till att hålla folk friska.